hon skriver till mig, Annika, ädelstenen brinner. Och jag springer, slänger på mig mina kläder. Men jag står där och gråter och ser hur det brinner och mer huset brinner mer och mer och mer. Natten till måndag den 24 november får barnskötaren Annika Lindgren ett sms från sin kollega. Förskolan de arbetar på brinner. När vi besöker förskolan några dagar senare är lekplatsen tom och det ryker fortfarande om byggnaden. Man var ju mest ledsen över att nu är det förstört, vi hade mycket saker där inne. Barnens material, alltså deras pärmar, teckningar. Vi följer barnen från 1 till 5 år och sen deras leksaker, allt vad vi hade gjort. Det är det här materiella som man kan ju köpa nytt. Men det kostar ju pengar för individen. Det har också skett ett flertal bränder i närheten av förskolan under de senaste veckorna. Bilar har brunnit och bara några dagar innan förskolan Ädelstenen började brinna försökte någon också tända eld på en skola i området. För ett år sedan brändes fritidsgården Östberga ner och år 2007 brann förskolan Gläntan som ligger i närheten. Polisen vet ännu inte om händelserna har något samband. Det är ju väldigt sorgligt att det är så pass många förskolor som brinner. Just förskolor och även skolor. Det här drabbar ju de minsta i samhället, de svaga, de som inte har någon skuld i om man nu känner någon form av frustration. Polisen utreder händelsen som mordbrand. Under natten har 3 mörklädda personer sett springa från området. Polisen vet inte om de har någonting med branden att göra eller om de är vittnen, men man vill ha kontakt med personerna som man tror var unga män. Det vi behöver in till polisen, det är alla slags tips som kan ha med det här att göra. Och sen kan det ju vara så att någon har tagit bilder, du kanske har bilder härifrån, de vill väl gärna ha. Har du sett någonting på nätet, sociala medier om det här, eller hört snackas om det någonstans, någon snackar om det här, då är vi mycket intresserade. För vi måste hjälpas åt. Förskolan Ädelstenen hade precis renoverats och under fredagen skedde slutbesiktningen av byggnaden. Men nu måste man istället hitta nya skolplatser åt 80 barn. Det är inte bara en byggnad, det är ju ungarnas hela tillvaro. Föräldrar och barn som kommer förbi här och ser sin förskola upprullad. Det är naturligtvis en fruktansvärd upplevelse, framförallt för de små barnen. Och de är oroliga för föräldrarna, de ska kanske behöver gå till jobbet eller till skolan då. Så en del kanske är oroliga för att oj, nu brinner pappas bil eller mammas bil eller nu brinner det i källaren. Kan det brinna nu så kan det ju brinna när som helst. Vet du någonting om branden på förskolan Ädelstenen eller har du andra uppgifter? Ring Efterlyst 08 702 0090.